ska ha julkul idag. Ha lite julkul är bra. Lite av varje hade vi tänkt. Titta in till Staffan och Bengt. Nu ska du se. Ja. Ja, te är klart. Nu Staffan, nu ska det bli gott med lite käk. Ja. Ska du ha lite juice? Ja, bränn inte nu. Lite juljuice som man säger i Finland. Så. Där ja. Du Bengt. Med smör har du skaffat. Idag är det toppen. Bengt. Ja. Idag. En stor dag för oss. En stor dag? Vad är det särskilt med idag? Det är en vanlig vardag. Ja, vanlig vardag kan det se ut som. Men för oss betyder det att det är första dagen vi får oss ett ordentligt jobb, hörru. Ja, hej, hej. Hej, hej, hej där lite grann. Du har inte sett det än, Staffan. Ja, Bengt. Macka med smör, och så med smör. Mm. Hörru du Bengt, när folk har slagit upp tidningarna idag och fått läsa annonserna, sitter där lugn och ro med sina krämpor och tittar så här och ser, oj, ser de våran annons? Mm. Det här är något för mig. Så ringer de kommer hit, de kommer att stå i kö. Mm. Landstinget kommer att ringa. Landstinget kommer att ringa och säga så här, toppen killar, nu kommer sjukhusköerna att minska så här va? Mm. Du ska se. Jag lyssnar på dig så hörs det precis som att det vore Nobelpriset nästa, va? Ja. Alltså, ska vi lyckas med det här, Staffan, då måste vi ta det lugnt, alltså lite lugnt och värdigt. Vi måste lägga upp det som riktiga doktorer, va? Inte rusa på, va, nervös, utan som de brukar göra, vet du, de säger så här. Goddag, hur var det här då? Eller något sånt där. Och så kör vi med doktor Andersson och doktor Lind. Ja, det kan vi köra med. Det går bra. Få lite kräm. Men du... Jag tänkte på en sak, Staffan. Skulle inte jag ha sett lite mer imponerande ut om vi har haft ett riktigt operationsbord? Jo, det där men det som de har på sjukhus. Ja, men vi kan inte begära allt. Det är dyrt då. Det är bättre i alla fall att ha det. Det är bättre att köra in på soffbordet, den nya vi har skaffat, än att vara här på matbordet. Men jag menar, är inte lite amatörmässigt att operera, ja, operera på soffbordet, Staffan? Ja, när vi lägger över en sån där grön duk, så då ser det ut som vad som helst. Så. Ja, ja. Ja, det är klart att man ska ge... Så. God kräm förresten, Staffan. Vad är det här för någonting? Det här? Mm. Du, den heter Bien Bronzé. Förlåt, jag hörde inte. Bien Bronzé, eller kräm förnäm som det också heter. Du menar väl inte att den här geggan som du rörde ihop, du menar väl inte att det är den som jag sitter och äter, den där Wow. Jajamän. Och vi har så vi klarar oss hela vintern, Bengt. Men, snälla Staffan, påminn mig inte om det där eländet. På vår skönhetsavdelning demonstrerar idag ansiktskonsulent Bengt Andersson Backer den nya brunkrämen Bien Bronzé. Välkomna. Ja, jag står just här och demonstrerar krämen Bien Bronzé. Jag tycker om mitt uttal. Men det är ingenting mot för kräven. Direct imported from Paris. En doft från Paris, fast den är tillverkad i Obora. Men man kan ju inte säga en doft från Obora. Ja, nu ska inte jag stå här och slänga ut tomma ord in i lika tomma luften. Jag tänkte demonstrera det här för er. Och så skulle jag be att få då någon att demonstrera på. Om jag kunde få någon att er att komma fram här. Åh! Oh, min herre som står där och hänger. Jag menar som står där och trängs. Skulle ni vilja komma fram här? Inte jag. Jag skulle ni vilja... Det är dåligt. Det är dåligt att det är jag som ska göra det. Det är jag som har hittat grejen. Du kan väl sätta dig. Du tar någon annan som verkligen är tydligare. Jag känner ju dig. Jag kan... Tyst nu, sätt dig. Och var tyst. Ja, mitt herrskap. Nu ska jag demonstrera den här krämens rent mirakulösa effekt på en helt levande varelse. Nå, vad tycker ni om det här ansiktet? Ja, det behöver inte svara. Nej, nu ska inte jag stå här och skämta, utan jag ska ta att försöka applicera, eller som man säger på ren svenska, alltså smeta den här krämen på den här försökspersonen. Det blir inte lätt, men jag ska ta och göra ett försök. Ja,
man ska vara väldigt försiktig när man står här. Jag ska inte stå här och spela tid nu, utan jag ska försöka att få ut lite kräm ur den här. Det är... Oj. Ja, jag ska ta att försöka... Den är så lättflytande, ser du, så att den liksom flyter ut hela krämen. Man känner... Det är precis som att... Det är precis som om man smetade den på glas. Du smetar den på mina glasögon, Bengt. Ta av mig glasögonen, du. Jag ser ingenting. Nej, men du som... Du måste väl hjälpa till här lite grann. Det är du som demonstrerar krämen. Då ska ju du ta av mig glasögonen. Ja, men det är min kräm. Och jag demonstrerar. Ja, du gör fel. Ta mig glasögonen. Ja. Jo, ja, alltså jag tänkte bara visa den här krämens mångsidighet. Alltså, man har ett par vanliga glasögon, smetar in med den här krämen och det blir ett par tjusiga solglasögon som liksom absorberar alla bruna strålar. Finns inga bruna strålar, Bengt. Vad sa du? Finns inga bruna strålar. Så alltså, vad blir man brun utav då? Blir man inte brun utav bruna strålar? Ultravioletta strålar. Ultravioletta, jaha, just det. Alltså, du vill bli ultraviolett nu, men de som står här, de vill bli brun. Det är brun. Har jag sagt bruna strålar, så har jag sagt bruna strålar. Nu är det tyst, de ska inte demonstrera. Jo, ja. Jo, jag återgår till den här appliceringen. Den är ju så lättflytande och Om man bara häller så här så kan man smeta lite grann. Alltså man börjar så lite lätt. Man börjar nerifrån och går liksom uppåt så här. Du ska inte... Och så går man uppåt. Sen kan man göra en snitt över pannan. Och sen lägger man lite över hakan. Och sen på nästippen för att liksom... Det är en dålig... Absorbera hela strålarna så här. Du ska inte smeta ut det, Bengt. Hur ska någon vilja köpa en kräm som vi har om det smetar ut? Man ska bli tjusig, inte kladdig. Ja, men demonstrera själv då. Det är din kräm, det är ditt påhitt. Här står jag och demonstrerar för folk. Du ska köpa kräm. Du ska göra elegant. Du ska göra elegant, så du ska ta lite elegant, grann. Elegant, ja, det gör du. Lite grann, utan att vara kladdig. Ska, så ska du ta gör det. Runt, fina rörelser på det herregud, viset. Herregud, så du ser ut här. Ja, det är också vackert. Så ska du demonstrera krämen. Ja, men jag är ju... Folk ska vilja köpa, de ska vilja att det är vacker och brun. Ja, men jag får ju inte chansen. Jag får ju ingen chans. Jag håller på att tjata hela tiden. Jag håller ju på att kladda ut. Gillar inte hårfärgen heller. Jag håller inte på håret också sådär. Där. Nu ser det riktigt hemskt ut. Du överdriver, Bengt. Lite grann sådär. Va? Överdriver? Du överdriver. Ja, men det är din dumma kräm. Hur kan man... Hur kan man överhuvudtaget komma på en sån idé? Jo, jag ska göra en kräm och du ska demonstrera, säger du. Nu kommer chefen för avdelningen. Ja, han kommer där, ja. Ja, då. Och så han ser ut. Han ser alldeles normal ut. Ja. Klara av det här, du då. Klara av det, du. Ja, jag bara stod här. Ja, det är din kräm. Klara av det. Vad håller ni på med? Ni, det är han som håller på. Nej, jag stod bara här i pelen. Ja, jag håller på. Det var han som var på med det här först. Vi fick på er. Det var inte min. Demonstrerar idag ansiktskonsulent Bengt Andersson Backer. Det nya brunet. Järn på oss. Välkomna. Jag förstod att det skulle gå så här. Nu har tidningen kommit. Ja, men toppen du, Bengt. Nu ska vi se om han har oss där inne. Ja. Titta där bak du under... Se, ja, under arbets... ja. Här. Vänta, lugnt. Sjukvård, ja. Så det här. Händiga amatörkirurger opererar i hemtrevlig miljö. Det är vi, du. Inte så dumt. Ganska... Telefonnummer, adress. Ja, just det. Ganska begåvat om jag vill säga det själv, va? Ja, min idé. Tack ska ha. Vill du bara sitta här och vänta på första patienten? Ja. Nu. Det är första patienten. Då går du och öppnar, Bengt. Nej, gå och öppna. Nej, men ska jag gå och öppna? Kan du gå och öppna? Det var din idé. Men det var min idé, så kan du gå och öppna. Gå och öppna. Okej, jag går och öppnar. Men du, Bengt, ta på dig den här rocken och så tänk på att se... Förstår du, va? Doktor Andersson. Doktor Andersson. Doktor Lindberg. Jaha, god dag. God dag. Är det här ni opererar i hemtrevlig miljö? Det stämmer precis det. Lings opererar vi skulle man kunna säga. Va? Varsågod, kliv på. Herr... Karlsson. Karlsson, ja. Ni kan hänga av er där så ska vi se vad vi skulle kunna göra för någonting för er. Jag kan ta locken här, ska vi se.
Så, jaha, herr Karlsson. Ni hade något litet problem som vi skulle kunna hjälpa till med. Ja, det är så att jag har så konstiga ljud i min mage sedan en längre tid tillbaka. Jag tror det har med lutfisk att göra. Det lutar åt lutfisk. Ja. Kan ni göra någonting åt det? Va? Kan ni göra någonting åt det? Magen? Ja, vi är väl lite granna mer inriktade på händer och sånt här. Inga stickor eller småsår eller något vårta, kanske något litet vårthäcken som vi skulle kunna. Nej då, jag ser bra, hör bra och luktar gott. Luktar gott, ja. Nu var det magen. Nu var det magen. Jaha, då gör vi så här, Karlsson, att ni väntar här. Jag är strax tillbaka. Ja. Bengt, nu. Nu har vi problem. Han vill bli opererad i magen. Magen? Vad gör vi nu då? Ja, vi måste ju försöka. Försöka? Vi kan inte skära magen på folk. Vi kan ju dö. Alla tarmarna bara blöder. Jag menar, vi måste försöka hitta på någonting. Ja, jag hittar på någonting. Vi bedövar. Vi bedövar. Ja. Och så sen när han, medan han sover, så då klistrar vi ett stort plåsterlapp över magen. Ja. Och när han sen vaknar så det säger, okej, saken är klar. Fixa. 150 spänn. Kan inte ta så mycket. 150 spänn idag. Och så säger vi, behåll plåstret i 2 månader. Sen när du tar bort det, då syns det inte ett dugg. Inte ett R. Bra, Staffan. Bedöva, vad menar du med det? Vad, med vadå? Bedöva, vi tar någonting och slår han i skallen. Slå i huvudet med en klubba. Dunk, det får ju inte med polisen på oss. Slå in huvudet, krossa skallbenet. Ja, det var inte bra. Det var inte bra. Men du, Staffan, kommer du hemsläpande som en sån där gastur från överskottslager du hade? Ja, just det. Få tag på. Just det. Den kan vi syva med. Ja. Vi syver med den. Och så säger vi just här plåstret och 150 spänn. Hjälper på med den. Men du, Benke, då måste vi hålla stilen. Så han går på det här, du. Med 150 spänn, du. Doktor Andersson. Doktor Lind. Ja. Släpper du det där? Var mössan då? Ja, det ska vi ha. Och sen ska du ha ett munskydd, du står. Det måste du ha. Men du. Ja. Benke. Ja, vänta nu ska vi se. Ja. Vi måste ha ordning med operationsbricka också. Vi måste ha någonting så det ser lite proffsigt ut. Ja. Ta brickan där, du. Ja. Så ska jag ta fram några grejer här. Ja. Och så lite operationsgrejer. Vad ska vi ta för något? Kniv. Sax. Du, kan man komma? Nej. En diskad den här då? Ja, den är diskad. Så, ta det. Kan man ta fram såna här grejer, va? Skrämjus. Vi måste ha några knivar. Vi skrämjer slag på korn. Han kanske han svimmar utan bedövning. 150 spänn. Så, här ska vi se. Och så plåster. Oj. Plåster. Bomull. Har du handskar då? Måste jag ha lite handskar. Operationshandskar. Ja. Vi har bara skurhandskarna, men vi tar dem. Ja, vi tar dem. Han får inte höra den. Det är inte bra. Nu. Jo, så där. Det ser bra ut. Plåster, bomull och... Tror du jag kan lägga det? Knivar. Jaha. Magen, så jag förstod det. Jag förstod det skulle bli någonting, så va. Jo, men det var bara otur första. Nästa som kommer har säkert någon sån där liten åklare. Små stickor och kvister, va. Ja, brickan. Skynket, Bengt. Ja, skynket. Vi måste ha skynket också. Jag tar skynket. Ingen nervös nu. Ingen nervös. Det är proffsigt. Lite lugnt. Tackar. Du, Bengt, duken på bordet. Kommer inte att synas att det är lite skamfilat. Det är ganska bra. Ja, visst. Så, vänta. Och så kudde under där som kommer upp. Det måste jag. Lite bekvämt. Lika bekvämt. Det är lite skotthål eller vad det är. Men det fick det billigt. Det märks inte. Nu släpper jag in här. Ja, herr Karlsson. Varsågod. Klipp på. Doktor Andersson. Herr Karlsson. Där, doktor Andersson. Ja. Börja med att prova hans slag. Ja, herr Karlsson, vi skulle vilja ta ett litet prov här i början. Ett litet kissprov. Skulle herr Karlsson vilja kissa i muggen som står där borta? Härifrån. Det kanske inte är så nödvändigt, utan vi kan gå direkt till handlingen. Om ja. Herr Karlsson kommer fram här, kanske till operationsbordet, så ska vi se. Varsågod och ja. Ligg här. Om ni lägger er ner på en ganska bekväm kudde. Fint. Där. Här ja. Plats. Så. Så där ja. Så, då ska vi se. Vi kan kanske lägga lite ner så att vi får
få lite slappna av nu, herr Karlsson. Ja, ja, just så, det. Ja. Det kommer att gå så ja, bra, så åh. Bra. Stopp. Stopp. Inte kittla. Ja, herr Karlsson, nu är det ju så här att vi måste... göra en liten undersökning. Ja, för att vi måste helt enkelt titta in i lilla Maggen och se vad som kan vara för fel. Och då behöver vi söva ner för att kunna öppna. Och här är doktor Andersson kommer nu att söva ner med lite nedsövningsgas. Men det är ingen fara. Kommer gå bara bra. Det är bara lugnt och stilla, så ska vi se. Så här. Känns lite yr nu, va? Lite yr? Nej. Känns lite dimmigt, eller hur? Känns som en dimma. Nej. Känns som om allting suddas ut, blir lite konturlöst. Nej, jag ligger bara bra. Ni sjunker ner som i ett djupt hål, försvinner som i ett djupt hål. Känns det inte som ni liksom... Nej, jag ligger ganska bekvämt här och mår bara bulla. Ja, han ligger alldeles bekvämt där. Jag tror att doktor Andersson har lite tekniskt fel på sin utrustning. Det är bara lite tekniskt fel. Det är överskottsmaterial. Nu lossnar masken där också. Har du öppnat rätt? Vi ska bara titta här. Slappna av. Har du verkligen öppnat rätt kran här nu? Prova nu, ja. Håll den här. Ja, vänta. Ja, nu. Ja, slappna bara av. Ja, så. Nej. Ja, det fungerade bara bra. Doktor Andersson, vakna här nu. Benke, vakna. Du skämmer på det priset. Hallå, Anders. Nej. Karlsson, stig upp härifrån nu. Jag skulle ju ligga. Ja, ni skulle ligga, men nu får ni stiga upp. Vi måste få upp doktor Andersson. Han har ju rent av smullit av eller någonting sånt. Jaha. Somnat här. Ta i den änden, Karlsson, så lyfter vi upp honom på bordet. Ja. Vi försöker med det. Oj, vi tar i... Han är lite tung här. Oj. Jag är hemskt ledsen för det här. Så. Där ska vi se. Ja, jag ska snart få fart på honom. Om Karlsson tar och går ut i köket så länge och väntar, så ska jag fixa det här, så ska vi snart fortsätta. Ja. Kan jag ta en bulla? Bullarna har varit lite misslyckade den här julen, men pepparkakor över bordet. Ta en sån. Tack. Och så, ut så. Bra. Benke, för Kimsan, du måste ju vakna. Du gör ju bort oss fullständigt. Vi kommer förstöra hela vårt rykte. Du, Benke. Vart du är? Du ligger på operationsbordet. Och nu svimmar han också. Ja, jag får köra hem Karlsson. Det var bra förresten, slipper vi trassla in oss i det här. Jag kör hem Karlsson. Jag är hemskt ledsen här Karlsson, men jag... Nej. Men hur gick det där? Och det gick åt skogen. Benet. Knät. Ja, men, här. Kan jag göra något? Ja, men naturligtvis kan du göra någonting, Karlsson. Ja, just vadå? Ja, men, hjälp mig upp. Bär in mig på soffan där inne. Ja, just. Jag slog mig någonting så alldeles otroligt. Oj, in här. Oj, stackars mig. Visst. Så, akta granen. Det blir väl ingen operation då? Nej, ur led i knät. Nej, Karlsson, det är alldeles riktigt. Det blir ingen operation idag. Det är omöjligt. Ni säger det. Vi doktorerna är indisponerade, som det heter.
Ja, det är kanske lika bra att jag går hem då. Ja, just det. Bra det, Karlsson. Ni går hem. Det är toppen idé. Gör det. Adjö, adjö. Tack för idag. Adjö, adjö. Ska jag komma tillbaka imorgon? Nej, gör inte det. Gör inte det, utan vi ringer. Vi ringer till Karlsson och säger när det är dags igen. Så blir det. Ni ringer? Ja. Ja, men det är bra. Då måste ni ha mitt telefonnummer. Nej, det behöver vi inte. Vi har ju namnet. Karlsson. Ja, det ni har ju namnet. Ja, vi har namnet. Ja, men det finns ju en väldig massa Karlsson. I telefonkatalogen. Ja, det är sant. Men det finns bara en Karlsson som har varit här med sin mage med lite ljud. Ja, det gör det. Ja. Ja, just det. Ja. Ja. Ajälla. Jag ger Karlsson och god fortsättning och krya på er. Ja, tack detsamma. Får jag be min hälsning till doktor Andersson om han vaknar. Det ska jag framföra. Roligt. Det är bra. Humor ska man ha. Då håller man sig frisk. Ett skämt om dagen håller doktorn borta, säger man. Toppen, han gick. Nu gäller bara få fart på Andersson här också om det går överhuvudtaget. Du kan ju försöka med den där häxan. Staffan, man ska aldrig köpa sådana där grejer begagnat. Ja, men du... De funkar ju inte, ser du. Nej, men den här gången, Benke, var det nästan tur, va? För att nu bara för att det inte funkar så stack den här patienten i vägen när vi hann göra bort oss riktigt, va? Eller hur? Ja. Ja. Det är kanske lika bra vi inte får några fler patienter, hör du. Jag håller med om det. Du, vi måste hitta på något annat, Staffan. Försök nu att tänka. Du, nu kokar kaffe. Nu vad kan man skulle kunna hitta på? Jag kan hitta på något annat nu, Benke. Titta här för att se. Kom, med kaffet. Nu kokar det, va? Ja, tack. Nu kokar det. Servera mig en kopp här. Nej, kom för att se, Benke. Ja, men... Nu kokar kaffet. Ja, bara det inte är farligt för hälsan. Ingen fara när man doktor i huset, Benke. Två doktorer, tack. Du, nu ser du. Ja, en kaffepanna. Ja. Nu har du slutat koka. Mm, tack. Nu sätter jag in kork som är absolut tät. Här. Experiment. Nej, inga experiment. Det är bara kaffe. Ja. Men jag skulle gärna vilja ha lite kaffe. Ja, vänta för sig. Så. Sätt dit korken. Ja. Så, och så tar du fram is som jag har där i kylskåpet. Så. Här. Ja. Take it easy. Ser du nu, Bengt? Ja. Nu kokar det inte, va? Nu ska jag vända det här upp och ner. För säkerhets skull håller jag över här. Vad ska jag göra med isen? Jo, nu ska du lägga isen på botten. Får du se vad som händer? Jaha. Är du beredd? Ja. Hur många bitar ska jag ta då? Så, ja, lägg dit några stycken för sig. Kolla, ser du? Va? Titta. Lugn, det räcker. Så det börjar bubbla igen. Börjar koka? Jajamän. Men hörru du. Hur kan det där? Vilken grej, vet du. Börjar kaffe koka när du lägger dit is? Det här läste jag i en bok en gång. Det är rena tråden, det är. Ja, visst. Det kokar fast man kyler ner det. Ja, det är bra, Staffan. Vet du vad som händer? Nej. Jag sänker trycket där inne med isen, vet du. Ja, men du, sänk bort det här nu, för att nu vill jag ha lite kaffe. Så det är bra. Men nu fick jag koka med is. Ja, men jag vill tyvärr inte ha kallt kaffe, utan jag vill ha varmt kaffe. Ja, men ändå. Ja. Ja, men det är precis Bengt vad jag säger, va. De klagar sig på Norrland på sommaren, va. Ja. Jag säger så här, va. 15 miljarder mygg kan inte ha fel. Ja, Norrland är fantastiskt. Ja. Va? Jo, du, apropå myggor. Har du hört namn lilla myggan som skulle ut och flyga? Ja, lilla myggan. Jag kan många mygghistorier, Staffan. Ja, men kan du då? Ja, säkert. Ja, men ta en försäkring. Ja, men berätta då. Jo. En liten mygga som kom med mamma och sa: mamma, jag vill gärna ut och flyga ett tag, kan du inte hänga med? Nej, sa mamma, jag har inte tid, jag måste sticka. Men flyg ut själv du, men akta dig för människor, de kan vara farliga. Vad ska jag göra, mamma, sa lilla myggan. Och så, iväg, va? Efter en halvtimme ungefär så kom myggan tillbaka. Hem. Och mamma var ju orolig, som frågade: men hur har det gått för dig, lilla vän? Ja, det har gått bara bra, sa lilla myggan. Och människorna, de var så snälla och fina, för överallt jag kom så applåderade de. Det är nu tar de applådera. Mm. Jag kan en ganska bra historia om en cocktailpianist. En vadå? En cocktailpianist som satt och... Vad är cocktailpianist? Ja, alltså det är en pianist som sitter på ett sådant ställe där folk går in och tar sig en cocktail och så sitter han och spelar. Folk tar sig en cocktail? Ja, de går in och på ett ställe där de sitter vid bordet och så tar de sig en cocktail. Folk går inte in och tar en cocktail, babe.
Folk arbetar, folk tar inte en kocker. Nu ska jag berätta en historia. Det har ingenting med historien att göra. Nej, men alltså, påstå inte att folk inte tar en cocktail, för de har inte råd med. Om de inte har mycket pengar och inte annat jobb förstås. Om inte behöver jobba då, kan de ta en cocktail. Ja, berätta du. Berätta, men påstå bara inte att folk tar en cocktail. Nej. Hålla på att berätta historier för dig. Bara sitta och avbryta. Det har ju ingenting. Om jag säger så här då, att inne på ett ställe där sitter folk sitter och fikar och där sitter en kille och spelar och en pianist. Går det bra? En vanlig pianist. Går det fint? Det tycker jag låter bra. Tack ska du ha. Han tappar ju liksom stinget här alltså. I alla fall. Han får myggor. Alltså det sitter en pianist och spelar på det här viset va? Och han sitter och spelar låt efter låt. Cocktails for two och smoke it's in your eyes och alla sådana grejer. Och de bara sitter och surrar. Folk i bordet och dricker kaffe. Ingen lyssnar vet du. Mm. Men då, plötsligt. Då får han höra sig, när han spelar färdigt en låt så hör han en som sitter och applåderar bakom ryggen på honom. Ja. Han vänder sig om så här och ska liksom tacka då uppskattande för applåden. Fast jag kille sitter och säger, ketchup. En ketchupflaska. Ja, det var bra. Bra historia. Förresten du. När frisörerna har årsmöte. Ja. Vet du hur de applåderar då? Mm. Va? Vet du det? Ja. Varför det? Ja, men, du vet förr i tiden när frisörerna hade raka med rakknivar så här. Mm. Då hade de alltid striglar efter väggen vet du, så när de då skulle strigla kniven, alltså det vässan lite grann så här, så gjorde de så där vet du, så att de då. Vad applåderar de så här då? Ja, man kan ju inte berätta historien för men du, apropå frisörer. Ja. Apropå frisörer. I Amerika. Där heter det hos frisören, va? Heter det barbershop. Barberare. Ja. Barberare. Mm. Och de har utvecklat en särskild sorts sätt att sjunga. Ja, men ingen mer barberare. Ja, men en särskild sorts sätt att sjunga som kallas för barbershop. Och det är därför att de frisörsång. Just det, de sjunger nämligen utan något ackompanjemang. Ingen gitarr eller någonting, utan de bara sjunger, va? Ingen komp. Ingen komp. Mm. Ingen komp överhuvudtaget. Skulle du vilja höra det? Ja, det skulle vara kul. Det kan jag fixa. Kan du det? Jajamän. Får jag höra det då? I'm looking over a four-leaf clover that I overlooked before. One is for sunshine, the other for rain. Third for the roses that bloom in the lane. No use explaining the one remaining. It's somebody I adore. I'm looking over a four-leaf clover that I overlooked before. I'm looking over a four-leaf clover that I overlooked before. One is for sunshine, the other for rain. Third for the roses that bloom in the lane. No use explaining the one remaining. It's somebody I adore. I'm looking over a four-leaf clover that I overlooked before. Atte bush, alla behöver en lyckoklöver med fyra små gröna blad. Vart och ett blad har en mening för sig. Allt som du drömt om, den skänker åt dig. Sök tills du finner och lycka vinner. Förstå, blir du riktigt glad. Alla behöver en lyckoklöver med fyra små gröna. Fyra små gröna. Fyra små gröna blad. Du, Bengt. Vet du vad? Du? Det är hemskt ledsen Bengt, det var... Vi skulle göra på det här viset, va? Vi skulle göra likadant som på filmen. Ja, just det, likadant på filmen. Fyra små gröna. Det går väl att ta i måttligt, va? Öppna du Bengt. Fyra små deppa. Deppa. Ba. Hej. Vill du höra något kul? Något kul? Ja. Ja, vad skulle det vara då? Har du en mikrofon? Ja, hur så? Ja, håll den här så får du höra.
Vad tyckte du? Ja, det verkar ju som att varenda människa skulle slå sig själv eller andra på huvudet idag. Men du var ju bra. Ja. Du var ju jättebra. Du kanske skulle vilja att jag gjorde något roligt för dig också. Ska jag berätta en rolig historia? Ja, vi tar hellre någon tecknat. Bennys pensionärsförening anordnar endagsresa till Lövånger. Det är något för dig. Ja, det är Staffan. Ja. Västerbottens mest spridda tidning. Det var svårt att hitta något jobb här. Nå, jobb tycks det inte bli. Vi går på bio istället. På bio? Ja. Vad ska vi se då? Jo, det går en julfilm här på Saga, tror jag det är. Utan här, med en här John Travolta. Med John Travolta? Ja. Vad heter den då? Gris. Gris. Det står jag här. Gris. Du, förresten, julen. Ja. Det kan man kalla en högtid då man flyttar över fläsket från ett svin till ett annat. Svinaktigt. Ja. Hallå. Ja, men det börjar. Va? Hör, tyst. Jag blir inte störd. Så. Jag blir inspirerad. Alltså. Inspirerad? Jajamän. Vad är det här? Ja, det ska jag. Om det här är tyst, då inspirerar jag dig. Det här var idéer, vet du. Idéer. Sist låter det vara. Swish. Sumpar det vara. Ja. Har du fått något då? Nej, vänta, tyst. Ja. Jag måste ha lite mer. Hör du? Ja, men idén. Får du en idé då? Tink! Nu fick jag en! Ja! Nu! Föra! Jo, Staffan, jag måste ringa ett samtal, ser du? Nej, men, ja, men idén först. Ja, ja, men det ska bli en överraskning. Nej, men du vet vad då? Ja, men det blir en överraskning. Du vet inte veta allting, Staffan. Jag ska bara ringa ett samtal. Gå in i köket, eller du? Gå in i köket. Ja, gå in i köket, du. Gå in i köket, stackar Staffan. Sätt på diskvatten. Diska, städa. Det är naskungen. Så det fixat, Staffan. Jaha. Jajamän. Var det nu var? Och här står du och diskar, ja, och det här och är inte fixat än, du, Bengt. Hur vore det om vi kanske skulle... Ja, men du, vi gör så här idag, va? Ja. Om en av oss diskar så då går jag och rullar på en rulle på pianot. Eller... Om en av oss diskar så går jag och rullar, ja, på en rulle. Ja. Hör du, det finns grejer att fixa här, Bengt. Vadå här, grejer? Bengt. Ja, här, Bengt, ja. Bengt, det ser jag väl. Här bänk, här skåp, här sopor. Gå ut med sopen åtminstone. Kan du inte göra det åtminstone? Ja, men det fattas ju mycket här innan. Här påsen, ja, men det luktar ganska pyt. Ja, men man ska vara rädd. Svimma på arbetsplatsen. Man ska vara rädd om plastpåsarna. 15 öre kostar de. 25 kostar de just nu. Det är dyrbart. Du går med dem. Och så kan du passa på samtidigt. Jag tar lite mer vatten i den här. Räcker det om jag tar själva påsen då? Eller ska jag... Ja, och ska jag ta mer då? Och knyta åt ordentligt så vi inte får borstkorn. Och så vattnar du grannkanten. Ja, och det är den där specialstarka blandningen då som du har. Jag hade det i botten. Mm, och så väck, borsta tänderna. Den är väl gjord för dina tänder? Ja, om det ändå var mina, men jag lånar dem. Om du uppstoppar bäven. Ja, det är omöjligt. Mm, just det. Kom igen du! Thank you.
Thank you.